Sangstjernen Elisabeth Andreasson har satt seg for å hjelpe ukjente og uerfarne artister opp og frem. Hun mener hun kan lære bort masse, blant annet hvordan en klasseartist skal se ut. Om man tittar på de unge tjejerna idag, så tycker jag de är underbara, men de manglar lite style, va? Lite klass. Lite så här touch av svensk folkpark. Är det något speciellt du tänker på? Ja, jag tänker exempelvis på hon här Marian från Surfer Rosa. Hon behöver att bli lite mer så här Saturday night. Vad har du lagt i mössan? Jag vill leva med dig. Fattar du? Hej hej, ingen tid till autografer. Nej men, där är du ju Marianne, min lilla snuttgumma. Hej, nu ska vi fräscha upp dig lite. Marianne, jag tycker du är en jättebegåvad liten tjej. Tusen tack. Det enda jag tänker är att du manglar lite stil, va? Du ser ju lite ut som ett slags 100 kroners fnask. Och så kan vi inte ha det om vi ska till topps i Eurovision, va? Va? Har du lagt i mössan? Minns du den? Åh, det var härliga tider. Jag känner att det är en väldigt tuff bransch. Och Marianne som är så begåvad ska liksom spola sitt karriär i dasset bara för att hon ser ut som ett litet fnask, va? Det var ju det som hände med hon här lilla horan. Vad hette hon? Hon Sissel Fjulkjubbe. Nej, titta här, va? Det var freshness, det var style. Marianne? Det där med stil, det går inte. Det har inget med liksom ålder. Det är lite sån... Det är klassiskt, da. Titta här, va? Nu ska det bli style på dig. Gå nu in med dig, så ska vi titta, va? Har vi den? Det är jättesnyggt. Nu har du style. Den där ska du ha. Tyvärr, uforskammel, men det här är inte helt min stil. Det är den där du ska ha. Det är stylish, va? Har du bestämt dig? Jajamensan. Titta på det här, va? Är inte den din? Hush, hush. Nu plockar du upp dina horgrejer, sen sticker vi, va? Det här blir jättesnyggt. Nu ska jag föreslå någonting för Marianne. Jag föreslår att vi knäcker ihop de där Saturday Night, hennes låt tillsammans med min Vad har du lagt i mössan? Jag vill leva med dig. Jag tror det blir en toppengrej, va? Så nu ska jag föreslå det. Marianne? Marianne?